Det det. Tänk om de kan säkert tänka så här. Alltså tänk, de måste tänka, fan, älskar praten. Kolla den svarta drömmer. Kolla den svarta drömmer. Kolla, jag kan prata med praten. Fast av kuken i hållet. Hon har varit en galen sen drälling. Hon är ju. Spelar du in? Jag filmar in praten. Praten, hoppa inte ut. Vad gör han? Hej då. Ja, kom här. Kom med dig. Vad är mina bebisar? Kolla så kollar hon in. Vad är de? Kolla, prata så. Vad ungen är. Jag letar efter dem, jag tror att jag lägger in dem. Tar du, lägger in den? Den blir brun, ju brun, svart, vit. Mm. Den lägger typ in den. Sepe. Nej, men lägg in den. Men jag ska filma en. Varför har du så? Varför ljuset är rätt där? Jag ska filma. Svar. Ge mig telefonen. Alexen? Hej. Nej, hon är inte inne just nu. Ha? Ja, jag tror det. Det vet jag inte. Men du kan ha prova på den. Fyra. Ja. Hej. Jag tar upp livet och ska ha så tänd. Fina när jag kollar på pratan. Han har också sina fåglar som trä. Jo, han har sina fåglar. Jag gillar inte dem där, för de har alltid bit efter praten. Team. Kolla den fina svarta. Jag har inte sagt det till er om döda praten. Jag vet. Kolla, hon säger jag sticker nu. Hon står på äventyr. Prata med jag drar. Kolla, tjock hon är. Hon sticker. Fina. Det är som en katt. Sommar. Timmer. Vi ska prata blå. Och slå igen Nille. Prata med Nille.